Ja, men precis. Och orten som kammar hem påskaftons guldvinst är Ed i Dalsland. Men det har de ingen aning om, så jag tänkte jag skulle avslöja det nu. Direkt från studion till en av våra vinnare, Anna-Stina. Hej Potter, jag ska hämta Anna-Stina. Hon är på lektion. Vänta lite bara. Det är någon här som har pratat med dig. Hej. Hej Anna-Stina, jag heter Putte Nelson. Hur är läget i Ed idag? Soligt, under kontroll. Nu kommer du vinna lite extra pengar. Har du någon tanke på vad du ska göra med dem? Inte direkt. På dina två lotter har du vunnit totalt 60 306 kronor. Wow. Grattis. Härligt. Ja, visst är det härligt. Glad påsk. Tack detsamma. Okej, hej då. Hej då. Då ska vi se om vi kan överraska Kenneth. Hallå! Har du någon aning om vem jag är? Ja, jag har sett att du har varit ute i fält förr, ja. Nu kommer du vinna lite pengar här då, som du kanske inte har räknat med. Vad tror du att du vill göra för sådana pengar? Ja, du, det finns alltid någon hörd att stappa dig i. Du har 7 lotter hos oss. Det innebär att du vinner, hör och häpna, 211 071 kronor. Är det sant? Och där kom den, applåd och jubel! Det är sant, Kenneth. Det snurrar så jag får nog hålla mig fast i bordet här nu. Ja. Sist men inte minst önskar jag alla där kring bordet en fin påsk. Tack, detsamma. Hej då! Nu ska Britt få en härlig överraskning med hjälp av hennes dotter Maria. Hur är läget, Maria? Jo, det är bra. Nu ska vi överraska din mamma, Britt. Mm. Ja, ja. Hur kommer hon reagera, tror du? Hon kommer nog bli tyst. Mamma, du får sätta det här. Det var till dig. Nej. Ja. Hej Britt! Hej! Du är en av våra vinnare den här gången. Äntligen! Alla som bor i ditt postnummer, Britt, har vunnit 3125 kronor per lott. Och du har en lott hos oss. Så det innebär att du har vunnit 3125 spänn. Grattis! Ja, det var inte dåligt. Nej! Vad tror du att du ska göra för pengarna då? Jag har kört sönder bilen så det kanske går till den då. Då kan jag tycka att det är på tiden att du får rulla runt i en ny bil. Det är nämligen så här. Du har utöver dina 3125 kronor också vunnit en ny Volvo V60 B3 värd 393 800 spänn! Äntligen! Eller hur? Vad känner du inom dig just nu? Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det har jag inte trott att det skulle bli något sånt. Nu tänker jag att nu får du umgås med din familj och fira på bästa sätt. Ja, det ska jag göra. Ja, så får ni ha en härlig påsk. Hej då! Ja, men sådär ja. Det var allt vi hann med från Ed för den här gången. Tillbaka till dig, Sjöbar. Och i övrigt så hälsar jag alla en fin påsk.